Ja, då är vi vid Giuseppe Meazza stadion, även kallad San Siro, i västra Milano. Musiken spelar. Vi tror att det är match där inne, men vi ska väl avvakta och se. I alla fall rätt bra drag här, mycket som en införsäljning. Har du något att tillägga? Jag får inte spela idag. Nej, just det, du är avstängd den här omgången. Ja. Två gula är trött. Osportsligt uppträdande överlag. Både på planen och civilt. Ja, just det. Ja, men det är viktigt att man sköter sig liksom. Tycker jag. Bilar. Ännu fler bilar. Och som det som förväntat så står jag framför en Fiat med i det här landet. Hoppar de till det. Det är för övrigt också namnet på vårt hotell. Ser det som ett omen att vårt hotellnamn står här på muren. Ja, på något vis. Ett tecken. Men inte i skyn så i alla fall. På muren. Jag kan tillägga också att det var ryssar här och spelade i vintras. Och de har klottrat alldeles för mycket för min smak tycker jag. Lite överallt. Och där bakom för muren händer det.